Är det den jag kommer att snacka i eller? Ja, precis. Du, det hoppas jag i alla fall. Det är ju tanken. 3-0 från 37-20. Skottlossning, Stureplan, kom. 3-0 kom. Då måste jag ju släppa emellan såklart. 3-0 från 37-20. Skottlossning, Stureplan, kom. 3-0 kom. 3-0 från 37-20. Skottlossning, Stureplan, kom. 3-0 kom. Jocke, svinkla Feili. Tacka Feili. Ja. Hej. Vi är i Oslo och spelar in Lillehammer 3. Och jag spelar polis, svensk polisman. Och som hjälp har jag två fantastiska riktiga poliser från Stockholm som håller i kameran och som kör just nu. Ja, glöm det där Joffe, alltså. Vi kommer få skit för det om du säger så. Vet Öystein om det här, regissören? Ja, alltså grejen är den att han vet om det, men han kanske vill muppa sig med det där. Men vi kommer få skit för det från polisen om vi går med på någon jävla Joffe-snack. Ja, men jag måste ju ta det med honom. Ja, det får du göra. Det är inte vi som bestämmer klar, det. Vi är klar. Och det är sist. Grejen är den att polisen har sagt åt oss att bryta hela skiten om de börjar... Och vi har vetorätt, vi kan bara packa ihop och dra hem. Om det inte går taktiskt korrekt. Det var de jättenoga med, alltså de godkände ju inte originalmanus, svenska polisen. Att de sa ju rakt av nej, och sen sa jag att men vi kan justera så att det blir bastaktik korrekt. Och då sa de okej till oss på det. Ja, det är så ni ansvar. Ja, precis. Att börja spåra ur för mycket. Från början så var det jag och Mika som skulle göra allt det här. Men det började de ändra på när vi var på rull upp hit. Stureplan, kom! 3-0, kom! Hej! Du! Stanna där! Stanna, sa jag! Stanna! Struktur i glaset, att den har inte splittrat hela rutan utan trängt igenom med låg hastighet.